Alltså det gäller bara att ta det väldigt långt. Dustin Johnson på det 16:e korthålet. Jättefint svingar han. Det är en stor spelare. Oh, yes. Hole in one. Titta på den. Dustin Johnson på 16:e hole in one. Så gör man. Han gick andra två över nu en påpar. Och det är först en jublande. Tackar för att bjuda allihopa på. Ja. En sjua för Watson. Ja! Ah, det är underbart. Så var han tillbaka på par. Tack så mycket.